Välkomna till Linde lunchar. Det här är en samtalsserie som vi har i RFSU där vi samtalar med företrädare för civilsamhällsorganisationer, för myndigheter och idag också från FN-systemet där vi träffar aktörer som gör ett viktigt arbete när det gäller jämställdhet och sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter och som sitter på kunskap och perspektiv som vi vill ta del av. Och idag är vi så glada att Åsa Regner har möjlighet att delta i Linde lunchar. Deputy Executive Director på UN Women. Eller hur, Åsa? Välkommen till Linde lunchar. Det stämmer och tack så hemskt mycket för att jag får vara med. Jag tänker, Åsa, kan du börja med att berätta UN Women? Kan du beskriva ert uppdrag? Ja, det kan jag. UN Women fyllde nyligen 10 år och skapades för 10 år sedan för att hålla ihop FNs arbete med jämställdhetsfrågor och står på 3 ben. Det är dels att hålla liv i och press på frågor om internationella överenskommelser, att både att de genomförs och att de utvecklas. Det andra stora uppdraget är att se till att hela FN-systemet och medlemsstater jobbar systematiskt med jämställdhet. Och det tredje uppdraget är att vi har ungefär 80 kontor eller program i världen där vi också aktivt jobbar med kvinnoorganisationer och med regeringar för att stärka kvinnors rättigheter dagligen, eller hur jag ska säga. Men om vi börjar med lite mer det breda, liksom, övergripande perspektivet. Vad skulle du säga utifrån din roll? Vad är de egentligen de största utmaningarna i världen när det gäller jämställdhet, när det gäller kvinnor och flickors rättigheter idag? Ja, det har vi mätt nyligen på olika vis. 1995 så hölls den stora och senaste faktiskt kvinnokommission, eller mötet om kvinnors rättigheter i Peking. Som vars resultat blev en stor handlingsplan, kan man säga, för kvinnors rättigheter. Och den fyllde 25 år förra året, och när vi då mätte huruvida medlemsstaterna hade levt upp till sina egna åtaganden så visade det sig att de hade gjort mer, framförallt på senare tid och faktiskt framförallt efter MeToo, som vi tycker har haft en stor påverkan på utvecklingen. Men skälet till att det ändå går väldigt långsamt och att vi är långt ifrån de här målen har att göra med att man varken har finansierat de reformer man eventuellt har tagit initiativ till, och man har heller inte systematik i när det gäller hur de ska genomföras. Man kanske sätter upp ett antal skyddade boenden, vilket är bra för kvinnor som behöver skydd. Men man har inget sätt att på något sätt koppla det till andra viktiga instanser i samhället, och därför blir det för ad hoc. Mm. Vi har också följt upp den viktiga säkerhetsrådsresolutionen 1325 som handlar om kvinnors både rättigheter och rätt att bestämma och rätt till skydd, kan man säga, i väpnade konflikter. Och där kan vi se ungefär samma sak. Mycket mer fokus retoriskt och i termer av att förstå problemet från medlemsstaters sida, men väldigt lite pengar och väldigt lite förändring i verkligheten, även där medlemsstater faktiskt direkt kan påverka. Mm. Så det är en stor fråga. Vi har ju jobbat jättemycket med covid-frågan och hur det har påverkat kvinnor socioekonomiskt. Och nu när världen inte längre lever i lockdowns, även om man i vissa länder börjar nästan gå tillbaka till det, så ser vi också oerhört många konflikter som har förvärrats under den här tiden på grund av ojämlikhet och ibland också ojämställdhet. Mm. Ja, men jag tänker att vi ska återkomma också just till frågan om, liksom, hur pandemin har påverkat, liksom, situationen för kvinnor och flickor i världen. Men jag tänkte först att vi skulle stanna vid en fråga som ju vi i RFSU har jobbat länge med, nämligen frågan om mödradödlighet, som är en stor utmaning i världen, eftersom vi vet att 300 000 kvinnor och flickor uppskattas dö varje år i samband med en graviditet eller en osäker abort. Bland flickor och unga kvinnor mellan 15 och 19 är det här då den vanligaste dödsorsaken i världen. Mm. Och samtidigt vet vi att de här gravida personerna dör alldeles i onödan, därför att vi vet vad som krävs
för att man ska få överleva sin graviditet och överleva sin abort. Och så vad tänker du, varför ser det fortfarande ut så här? Varför händer det inte mer när vi faktiskt vet vad som krävs för att minska mödradödligheten? Ja, det är en väldigt komplex fråga, men min tid som chef för RFSU gjorde att jag verkligen förstod många samband som jag faktiskt inte hade riktigt sett förut. Mm. Och på något vis, den korta versionen är ju att när man verkligen inte bryr sig om kvinnors rättigheter och inte tycker att kvinnor är lika mycket värda, särskilt kvinnor från minoriteter eller i konfliktområden, tycker att de är lika mycket värda som motsvarande män, ja, då får man mödradödlighet, kan man säga. Och det var ju så att före covid så var utvecklingen långsam men ändå positiv. Mm. Men under covid och framförallt nu när allt fler konflikter blossar upp så ser vi stora problem med mödradödlighet igen. När det gäller den delen av mödradödlighet som är relaterad just till graviditeter och barnafödande. Men det är ju också så att det finns ett allt större motstånd mot aborträtten i världen. Mm. Och det är ju i alla möjliga länder i världen. Och vi vet ju att när man nekar kvinnor rätten till säkra aborter, det som händer då är ju inte att man får ner antalet aborter, om det nu är målet, utan man utsätter framförallt fattiga kvinnor för stora risker, och det är också de som antingen genomgår skadliga aborter eller till och med dör. Så det här samverkar dessvärre just nu. Ja, men du beskriver ju väl hur liksom pandemin har ju haft liksom förödande konsekvenser för jämställdheten och för kvinnor och flickors rättigheter i stort. Och på sätt och vis kommer ju det här som ingen, liksom egentligen ingen överraskning, för vi har sett det här gång på gång, att när samhällen drabbas av kriser på olika sätt, väpnade konflikter, naturkatastrofer, epidemier, pandemier, så leder det nästan alltid till att våld i nära relationer ökar, att mödradödligheten ökar, att tvångsäktenskapen, könsstympning ökar. Trots det så verkar det ju, liksom, trots att vi ser det här gång på gång, så verkar ju inte liksom beslutsfattare liksom lära sig av historien. Mm. Varför tror du att det ser ut så här? Att man liksom hela tiden missar det viktiga jämställdhetsperspektivet när man ska svara på en samhällskris? Jag tror att ett stort svar på den frågan är faktiskt mäns maktdominans fortfarande i världen. Det spelar roll om kvinnor har makt eller inte. Och det spelar roll om man har personer med olika sorters bakgrund, till exempel i en regering. Och jag tror att det spelar roll om man tar det svenska exemplet, att det för första gången är en kvinna som är statsminister, och också att en transperson leder hela arbetet med utbildningsfrågor i Sverige. Jag tror att sånt spelar roll för vem som räknas och vem som känner att ja, men det där kanske jag också kan göra. Jag kanske har en plats i demokratiutveckling själv. Så ett stort problem är att kvinnors deltagande i politiskt beslutsfattande har fastnat. Till exempel andelen parlamentariker är bara 25%, även i EU, trots att kvinnors utbildningsnivå är högre än män sedan ganska länge. Och det är en stor faktor, men det är också så helt enkelt att det och andra faktorer som har med, skulle jag vilja säga, mäns överordning att göra, gör att till exempel, trots att kvinnor drabbades socioekonomiskt mycket hårdare i världen av covid-krisen, de blev av med sina jobb snabbt för att de ofta var i tjänstesektorn, och majoriteten av kvinnorna som förlorade sina jobb i Latinamerika, Asien till exempel, jobbade oskyddat i tjänstesektorn. De har ingen rätt till arbetslöshetsförsäkring, de hade inte sjukförsäkring och förstås inte föräldraförsäkring och barnomsorg och så vidare. Så när de blev av med sina jobb så var de också, förväntades de också gå hem och ta hand om barn som inte hade någon skola och helt enkelt bara stod där utan inkomst. Och det finns förfärliga öden i världen som beror enbart på policies faktiskt, beslut som beslutsfattare har fattat. Men trots det, och trots att vi kan mäta att kvinnors fattigdom har ökat proportionerligt mer än mäns, så är bara ungefär en tredjedel av alla stora svarspaket i förhållande till covid nämner kvinnor överhuvudtaget eller har riktade insatser.
till kvinnors situation. Och då är det oftast när det gäller våld mot kvinnor. Och det är ju viktigt. Men vi vet också hur viktigt kvinnors inkomster är. Så det är helt enkelt, vi måste ha ett skifte när det gäller makt och syn på dem som har rätt att ha makt. Jag tänker också att det här är ju stora frågor, men frågor som du verkligen liksom jobbar med också, har jobbat med under den här pandemin. Vad kan ni göra från FN-systemets sida för att liksom påverka de här stora frågorna du beskriver nu om, egentligen om makt, om väldigt starka normer kopplat till kön? Ja, det är ju därför UN Women finns. Och trots att jag målar upp en ganska dyster bild här, och den är också faktiskt belagd med mycket siffror. Man kan gå in på UN Womens hemsida, för vi har väldigt mycket information där. Mycket data och som vi har samlat, för att det är så viktigt att beskriva hur läget är. Men de siffrorna visar trots allt också på vissa positiva trender. Till exempel är det så att över 100 länder tog ny lagstiftning under de senaste 10 åren för våld mot kvinnor, eller mot våld mot kvinnor, till exempel. Flera länder har också infört olika sorters lagstiftning när det gäller HBT-personers rättigheter. Vi hörde om Chile i morse bara, som har infört rätt till äktenskap för HBT-personer, eller för homosexuella par till exempel. Vi ser också att vi ser en ganska stor skillnad när det gäller medvetenheten, underligt nog. Här i New York, så när vi har möten om jämställdhet, så köar verkligen medlemsstaterna om att få komma och berätta om vad de gör. Och de gör mer som är konkret. Problemet ändå är att när det verkligen kommer till förhandlingar, då vinner ändå infrastruktur, militära insatser. Faktiskt under samma tid under covid så har länderna stärkt sina militära utgifter, eller ökat sina militära utgifter, men inte de sociala insatserna, trots att det är det som har behövts då, kanske. Så att vi ser ändå en positiv trend i förståelsen av att det här är stora politiska frågor. Vi har också från UN Womens sida kunnat visa inte bara det, utan också att när kvinnor är del av beslutsfattande, så skapar man mer av hållbara samhällen, socialt, ekonomiskt och klimatmässigt. Det kan vi mäta och bevisa, och det lyssnar länder på. Men sen att man ändå, när man sitter där och debatterar över bordet om hur pengarna ska användas, så är det fortfarande andra saker som får prioritet. Och det då blandat med ökande nationalism och traditionell syn på kvinnor gör att det tar väldigt lång tid. Men jag är ändå här därför att jag vet att man kan förändra. Och UN Women jobbar så väldigt hårt med att försöka lyfta det positiva, driva det och också föra upp i ljuset unkna föreställningar om kvinnors och flickors plats i samhället. Jag tänker det du beskriver också, det ser ju vi också liksom, i RFSU i mycket av vår verksamhet, att frågor som rör jämställdhetsfrågor eller sexuella och reproduktiva hälsorättigheter betraktas alldeles för ofta som lyxfrågor. Det är det första som kan prioriteras ner när samhället liksom ställs ut inför utmaningar. Och när man sen kan börja öppna upp igen, då är det här det sista man väljer att satsa på. Att det är alltid det som liksom står längst ner på prioriteringsordningen, trots att vi vet att de här frågorna är så helt avgörande och centrala för våra liv och vår frihet och våra rättigheter. Men jag tänker också, precis som du understryker, att det finns ju de här goda exemplen vi ser från en rad länder. Jag tänker med också Argentina som har legaliserat abort, eller Benin som också legaliserat abort nyligen. Botswana som har avkriminaliserat samkönade relationer. Och det finns ju de här exemplen där det finns ett politiskt ledarskap och politisk vilja, så är det möjligt att också skjuta utvecklingen framåt i rätt riktning även mitt under en pandemi. Ja. Men jag tänker ändå så att du nämnde också det här motståndet som mobiliserar, och det märks i flera delar av jorden, men framförallt kanske inom FN-systemet när ni sitter i förhandlingar. Vad tänker du framåt
den här ökade polarisering vi ser runt till exempel jämställdhetsfrågor men också hbtqi-personers rättigheter. Hur ska vi förhålla oss till den här polariseringen? Vad kan vi göra för att bryta den här ökade polariseringen? Mm. Ja, nej, jag tycker det är när man bor i USA som vi ju gör när vi är huvudkontoret vid FN, så det är svårt att undgå debatten om aborträttigheter i USA just nu. Mm. Och den här förhandlingen i högsta domstolen ska ju få sitt avslut så småningom, men den ser ju ganska dyster ut när det gäller aborträttigheterna i det här stora landet som är ett rikt OECD-land. Det har väldigt stora ojämlikheter, men det ses ju ändå som en viktig demokrati i världen. Och det kanske då speglar att vad man åtminstone från svenskt håll tycker är extrema åsikter faktiskt kan vinna mark i också länder med hög utbildning och med relativt hög grad av demokrati. Så det finns ju någon sorts en politisk kamp som, där man blandar nationalism, starka ideal av mannen som familjeförsörjare, som också blandas med rasism, åtminstone här i USA, och där på något sätt slagfältet faktiskt blir kvinnors rättigheter. Och här i USA finns det ju redan mycket oerhört gripande berättelser om hur lagstiftningen i till exempel Texas drabbar framförallt svarta kvinnor som ställs helt utan möjlighet att styra över sina liv och sina inkomster på grund av den lagstiftning som nu har införts där. Och här i FN så ser vi ju då lyckligtvis när vi förhandlar, och vi har snart en ny kvinnokommission som kommer upp där fokus är klimatförändringar och jämställdhet. Två väldigt viktiga och väldigt konfliktfyllda områden. Vi har ju sett de senaste åren saker som vi inte har sett förut, till exempel, alltså den som har varit på en förhandling under kvinnokommissionen vet att det är en ganska tråkig föreställning. Den håller på i flera dagar och nästan dygnet runt. Och det är mycket detaljer och man tar om 43 gånger. Men ändå så har vi haft hot mot den som leder förhandlingen, som är en duktig diplomat från den medlemsstat som sitter i den här byrån till exempel. Alltså sånt som vi aldrig har sett förut, där de här frågorna har liksom landat på en konfliktnivå som är obegriplig. Och från FNs sida så gäller det att försöka att hitta vägar då att hålla fast och utveckla de här internationella standarderna, men samtidigt inte alienera helt de som är motståndare i de här frågorna. De är ofta motståndare när det gäller klimatfrågor eller när det gäller absolut HBT-frågor, när det gäller frivilligorganisationers rättighet att arbeta, det vi kallar för shrinking space, och så vidare. Och FNs roll är ju att inte bidra till polarisering utan hålla ihop, men ändå hålla standarderna både där de är och driva på. Och det är väldigt svårt, men vi sitter nu redan inför kvinnokommissionen i mars, så har vi varje dag nästan faktiskt, så sitter vi med en någon sorts plan för hur vi ska från vår sida försöka hantera det här. Ja. Jag kan säga som själv har deltagit flera gånger på CSV att det är ju verkligen både ett fantastiskt tillfälle att möta feminister och företräffa kvinnorörelser från hela världen och är oerhört inspirerande. Men också så sorgligt att se de senaste åren just hur motståndet är väldigt synligt och liksom tagit sig in i mötesrummen. Jag tänker liksom också, vad tänker du? Du har ju din roll idag, men du har också en tidigare roll, du har varit generalsekreterare för RFSU. Vad tänker du att vi i RFSU kan göra utifrån vår roll i Sverige och internationellt för att bidra till att bygga liksom breda allianser mot de här, runt de här frågorna och liksom bidra till en positiv utveckling? Alltså jag minns att på min tid redan så pratade vi mycket om det här motståndet och IPPF och RFSU kartlade noggrant hur det här såg ut och tycker jag var väldigt duktiga på det. Jag tycker en styrka som redan finns i rörelsen är att den är internationell i hela sitt väsen. Jag tycker, om jag nu, det är inte min roll att ha synpunkt på det, men eftersom du frågar så har jag det ändå. Jag tänker att du ställde frågan, Åsa, så att jag tycker det skulle vara spännande att höra en av dina perspektiv, både från din roll idag och din erfarenhet.
Ja, nej, men jag tycker att många enskilda medlemmar av IPPF-familjen, till exempel RFSU, har varit väldigt duktiga på nätverkande och verkligen har liksom en stark internationell röst. Men jag tycker IPPF som sådan skulle kunna, kanske, för det är en stor organisation, möjligen bli ännu kändare för någon sorts vanliga människor. Även om jag vet att just nu är det också, finns det mycket utmaningar med det. Men jag tror att det kan hjälpa väldigt mycket, för det är ofta tjänster och åsikter som IPPF har som vanliga människor faktiskt har, för de lever vanliga liv. Mm. De har relationer och de har sin sexualitet att bara hantera. Liksom. Och det är väl en sak som jag tänker på ibland. Sen så finns det en debatt som är rätt så stark i USA, och det är svårt att inte vara präglad av den. Men efter George Floyd och så vidare så diskuterar man ju mycket rasism på olika vis. Det började framförallt då naturligtvis med polisens våld här i USA som en amerikansk internpolitisk fråga. Men den har också sträckt sig när det gäller både kvinnors rättigheter och SRHR-frågor i de internationella organisationerna, och huruvida de är duktiga på att driva frågor för alla oavsett hudfärg. Och det är en ganska stark debatt, åtminstone i USA. Mm. Och jag ska verkligen inte ge råd om hur man ska jobba med det. Men jag ser den här debatten och jag följer den. Mm. Och jag tror att alla, inklusive FN, måste vara otroligt medvetna om hur man driver frågor, hur man uppfattas, vem man rekryterar, vem man lyssnar på och så vidare. Mm. Vilket är lika viktigt för UN Women som för IPPF och RFSU. Men det är en väldigt stark trend, tycker jag. Mm. Och en tredje observation jag har, som inte är en hemlighet, är att det finns en stark spänning mellan inom kvinnorörelsen, den stora genderfrågan och rörelsen, mellan, om man nu säger så, den kanske klassiska traditionella kvinnorörelsen och HBT, framförallt kanske transrättighetsrörelsen. Och jag tror att vi måste komma samman där. Vi måste ha liksom starka, bra synpunkter på surrogatmödraskap. Och vi måste åtminstone ha en frisk debatt om de här frågorna, som gör att folk vill och vågar engagera sig och inte känner att, ja, men de som skulle kunna lösa frågan, de är ju bara osams. och det här är ganska svårt. Men det är sånt jag ser från där jag sitter nu. Ja, men tack, Åsa. Jag tycker det är viktiga medskick. Jag tror också att debatten om rasism inte bara är en amerikansk utmaning, utan något som vi behöver titta på i RFSU och som våra systerorganisationer över hela världen idag behöver liksom titta på. För vill man verkligen vara en kraft för en värld där alla är fria att bestämma över sin kropp och sexualitet, då måste man se att ett av de största hindren idag är just rasism. Att det begränsar väldigt många människors makt och frihet att fatta beslut om sin kropp och sexualitet. Och jag tror också, du sätter ju fingret på en debatt inom den breda feministiska rörelsen som tar mycket kraft och energi. I en tid där vi ju egentligen skulle behöva snarare börja bygga breda allianser inom den feministiska rörelsen för att möta det verkliga motståndet och kunna skilja på vad är liksom olika erfarenheter och olika perspektiv inom en feministisk rörelse och vad finns det riktiga motståndet, så att vi lägger vår kraft och vår energi på rätt plats. Ja. Jag tänker så här, tiden börjar rinna ut, men jag vill ändå ställa en sista fråga till dig. Du har varit lite inne på det, men jag känner ändå, vi har pratat mycket om liksom utmaningar och bakslag. Men då vill jag ändå avsluta med att fråga dig, vad är det som ger dig liksom energi och som ger dig hopp att fortsätta arbeta för kvinnor och flickors rättigheter? Ja, tack snälla du. Nej, men jag ser väl helt enkelt just att världen går att förändra, och vi kan mäta att saker och ting ändå går framåt. Som jag sa, det finns många exempel på mycket bättre lagstiftning. Det finns trots allt exempel på att regeringar blir 50-50, eller att parlament antar strategier för att fler kvinnor ska komma till makten. I vissa länder i Latinamerika, före covid åtminstone, kunde vi se en stor ökning när det gäller kvinnor på arbetsmarknaden. Men framför allt har någonting hänt i människors huvuden, tycker jag. Och jag tycker att
FNs arbete är faktiskt väldigt sofistikerat numera när det gäller att göra analyser och komma med svar där vi är. Det som jag är väldigt upptagen av är ju samtidigt extremt grundläggande frågor. Det är tyvärr igen hunger. Det är jämställdhet och jämlikhet. Mm. Det är kvinnors, eller snarare flickors rätt till skolgång, inte bara i Afghanistan utan också i andra länder. Det faktum att våld mot kvinnor har fastnat även efter lockdowns på högre nivåer och så vidare. Alltså att å ena sidan så ser vi allt mera stöd och mera sofistikerade åtgärder trots allt från medlemsstater. Men samtidigt så är det för stora frågor som kommer i kölvattnet av covid. Som sagt, hunger, konflikter, ojämlikhet, grundläggande rättigheter som ifrågasätts eller man våldför sig på. Och för mig, jag vill liksom kunna bidra till att man förstår vad problemen finns och sätter in åtgärder för dem med tanke på vad kvinnor, män, flickor, pojkar behöver. Ja, men stort tack, Åsa, både för att du kunde ta dig tid och vara med i det här samtalet, men också för det arbete som du och alla dina kollegor på UN Women gör. Stort, stort tack. Tack själv. Tack för att jag fick komma.